Hallo, godt folk! Ny turing på Glåsets arena. Og i dag, pilkastning! Fyra omganger. Den vanliga längden på 2,5 meter. Kör man två kast omgångar, en med höger och en med vänster. Sen utökar vi de två andra omgångarna med en meter på varje omgång. Och så är vi bara. Lycka till, boys. Då är vi klara med första tävlan och det är Putterman. Bra start. Mange på 2,5 meter. Höger. Och det ser fruktansvärt bra ut. Inte så bra för Norge det här, säger jag. Det var inte bra. Det var för fan inte bra. Det är Martin i alla fall som ska tävla. Det där har han gjort förut, det syndes på hans stil. Ja, det hade han. Lasse! Och det ser ju... Ah, det där ser för jävligt ut. Sist ligger... Frank. Är det vänster han nu då? Nej, mycket var det! Vilken kvinna! Men han träffade tavlan, tyckte man! Oj! Det var riktigt, riktigt bra! På sin andra omgång. Vänster hand. Han kan även kasta med vänster, den killen. Ja! Han kör baggestilen. Vem leder och vem är sist? Putte leder fortfarande. Och sist är Bagge. Okej, sista omgång och putte för dig. Jajamän, det kan bli spridning. Det där var ett bra omgång av Lönneberga och Nissen. Och kasta långt, det kan inte de här killarna. Det var en bra spridning åt höger.
I give you our champion! Yeah.